jävlar. Den här testa nytt smink börjar ju fenomenal. Tycker ni inte att de är fina? Jag tycker det. Överdriver eller? Mm. Går jag in i min natural makeup era nu? Oh my god. Är den inte svinfin? Hittar jag på? Jag tror inte det. För första så, okej, det är mycket tankar nu. Snälla, lilla ADHD-hjärna. Nu chillar du. Snacka om att förstöra partyt, när du känner Nona. Hej allesammans och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Och idag så ska vi prata smink och vi ska prata om ett full face av testa nytt smink. Och vi har så mycket roligt. Äntligen har bland annat mina penslar ifrån Sinch Beauty kommit. Och det här är alltså min kära vän Angelica Nyqvist, hennes egna borstmärke. Och de här har suttit i tullen och det har bråkat, så det har hållit på ända sedan lanseringen. Jag beställde dem på lanseringsdagen och köpte dem då, men nu har de äntligen kommit, så de här ska vi testa. Jag har också nya ögonstrukturpaletter från Anastasia Beverly Hills. Jag har flera populära produkter från Idun Minerals. Jag såg att Clinique hade släppt en ny primer som jag har beställt. Natasha Denona har släppt en ny concealer. Vi har Huda Beauty, vi har Laura Mercier. Vi har nya läppglanset från Clarence. Och mycket mycket mer. Så, jag hoppas att ni är taggade på dagens testa nytt smink. Och jag tänker helt enkelt att vi hoppar in direkt i den här videon. Jag hade ingen ny brynprodukt, så det enda jag har på mitt ansikte egentligen är lite bryngelé, eller brynvax. Och jag har använt Brow Game Cosmetics, deras vanliga. Och jag tänkte, eftersom vi ändå ska hålla på med ögonen, så tänker jag bara testa lite prepp. Det här är någonting som ni har bett mig att testa jättelänge. Det är från märket X-Lash, ni vet Frans Serum-företaget. Deras Super Youth Peptide Eye Gels. Och jag har inte testat jättemycket ifrån X-Lash. Men det som jag har testat då, förutom Frans Serumet då, har jag verkligen tyckt om. Mascaran är kanon, de andra såna här, ni fattar. Masks, alltså eye gel masks, för de har flera varianter, har jag verkligen tyckt om och så. Men det ska bli jättekul att testa märket lite mer. Men jag tänkte att jag skulle lägga på mig, jag är så himla torr runt ögonen just nu. Oh, they look nice. Jag tänkte att jag skulle börja i alla fall att lägga på de här medan vi gör ögonen. Och alla älskar typ X-Lash ögonmasker. Vem fan kom upp då? Det är så mycket slime på de här. Jo, okej. Man kan lägga både den tjocka delen och den tunna delen längst in, förstår ni, så här. Just nu så är jag väldigt torr, jag ska visa. Oj, vad mycket serum. Ser ni? Jag är väldigt torr här liksom, så då lägger jag ju givetvis majoriteten. Den här kommer ju grida runt helvete. Vad mycket serum. Oj, den här går upp hela vägen i. Okej, okay, alltså det är bra. Många sådana här är alldeles för torra. Men frågan är om de här kommer glida runt lite. För because of this reason, så att säga. Att de är lite väl serumiga. Oh, they're so pretty. Jag har varit lite slarvig med min hudvårdsrutin och så. Men jag har varit på semester lite. Så jag behöver skärpa till mig lite. Det blir alltid så när man är iväg, tycker jag, att man gör. Jag gör bara the bare minimum. Givetvis solskydd. Och givetvis, du vet, ta, alltså typ så att tvätta av sminket och så. Men inte mycket mer än så. Apropå solskydd så har ett av mina favoritmärken. Det här är Paula's Choice. Det här är deras nya Advanced Sun Protection Daily Moisturizer. Så det här är alltså deras nya. Det kliar i bakhuvudet. Tur att jag har den här att klia med. Det här är alltså deras nya SPF 50. Och den släpptes för några veckor sedan. Och jag har inte hunnit testa den. Som ni ser så. Så har jag inte ens plomberat upp den, men jag har hört bra grejer och jag tänker att jag tar på den nu. Och sen lägger jag lite grann även under ögonen sen då givetvis när jag, när den har, jag har torkat bort den. Men jag tänkte att jag skulle ge den här chansen att vad heter det? Sjunka in. Oj. Det står att den är ultra sheer, alltså att man inte ska se alltså att den inte har något white cast. Jag kommer då göra lite mer noggrant utanför videon sen då, här runt ögonen och så. Jag ville bara se hur mycket vitt cast den här. Den luktar lite grann, inte så solskyddigt. Den känns väldigt näringsrik och fet. Jag kan ju gissa också då att den här är rätt, kanske inte perfekt för de som har lite oljigare hud. Men för mig som är torr, tror jag att du verkligen kommer gilla den. Jag tror inte att den har så mycket vitt kast. Det är bara att det blev väldigt mycket produkt på mitt ansikte nu med serumet också. Jag som precis har lockat håret kommer de bli helt flötiga.
Låt den sjunka in lite så ska vi prata om den mer snart. Okej, okay, jag försvann bara 2 minuter typ för att jag behövde svara i telefonen. Och den har sjunkit in jättefint, den känns väldigt bra. Och jag har mycket svårt att tro att den här skulle lämna något typ av vitt kast på huden om man har en mörkare hudton än vad jag har. Jag är ju blek som en fis, ni vet. Men det står i alla fall att den har Ultra Sheer Finish. Och den har givetvis högt både UVA och UVB skydd, vilket jag verkligen tycker om. Jag ska stoppa dem här lite mer bakom öronen. Okej, okay, very excited. Men jag låter dem sjunka in lite, vi pratar lite mer om hudvården. De här känns väldigt bra hittills. Jag känner mig väldigt, ja, jag känner att det inte är så stramt och så under ögonen som det var nyss. Men nu då, idag ska vi alltså testa den här. Det är alltså fokusen på ögonen. Och jag är taggad, jag stod och valde om jag skulle använda den här eller Natasha Denonas nya palett. Jag har köpt båda stycken nu precis. Och jag var så taggad, men alltså den här, kolla nu. Yeah. Alltså, jag älskar den redan. Om formulan är fin på den här. Så fin, den ser lite tråkig ut på nätet tycker jag. Den är mycket finare i verkligheten. Men den här ska vi väl testa. Och vi kommer testa dem tillsammans med Cinch Beauty penslarna. Alltså de här Cinch Beauty penslarna vill jag bara säga är 5 stycken packa på / blending brushes. De ser helt ljuvliga ut. Jag, alltså jag är så taggad. Angelica är ju liksom the queen of eyeshadows. Och det kan inte vara något fel på de här. De här måste vara helt ljuvliga. Men det finns ingen platt pensel, så jag börjar bara med att ta min helt vanliga ögonskuggsbas. Ni vet ju att det här är min favorit. Det här är ju då Gloss Gods ögonskuggsbas. Jag länkar den som alltid. Den är alltid länkad i typ alla mina videor. Men jag ja, ni fattar. Jag lägger på den och jag gör det med den platt pensel så här. Det här är en liten gammal läpppensel ifrån Makeup Store som jag inte tror görs längre. Lägger bara på det. Sen hoppar vi över till penslarna från Cinch Beauty och Anastasia paletten. Okej, kids. Okej, ni kanske inte är så mycket kids, men ni fattar vad jag menar. Åh gud, jag klär mig på näsan nu. Jag har lagt på ögonskuggsbasen. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den här förutom att jag vill testa i alla fall den blåa. Jag vill nog testa massa skimmer idag tror jag. Jag vet redan att Anastasia Beverly Hills matta skuggor är bomb.com. Men jag kommer börja med den här stora fluffiga ifrån Cinch Beauty. Och det här är E03. Och nu ska vi se här. Alltså för det första, jag älskar att Anastasia Beverly Hills äntligen har gått ifrån sammetskartongerna. De här är 10 000 gånger bättre. Jag gillar också de nya pansizen och allting. I love that for us. Jag kommer att blanda ihop Spisdust och Comet. Spisdags och Comet. Och sen så kommer jag börja med att lägga den lite i min globlinje. Eftersom jag har en kladdig bas så klappar jag bara på först. Oj, vilken fin skugga. Och sen börjar vi röra. Och vilka mjuka bristles. Jag och Angelica. Angelica och jag är ju väldigt goda vänner som ni vet. Hon bor ju bara numera i USA så det blir ju lite mer... I haven't seen her since she moved. Jag vill så gärna för övrigt åka och besöka dig min vän. Jag ska göra det. Hur som helst så. Hon är den människan som jag känner och följer. För att jag har ju faktiskt varit Angelicas följare långt innan vi blev vänner. Och hon är den enligt mig som är absolut bäst på ögonskuggor. Hon förstår allting som har med ögonskuggsformula att göra tycker jag. Vi är inte alltid överens. Vi har ibland lite olika preferenser. Men hennes opinions är allt som spelar någon roll. Som sagt, vi är inte alltid överens. Man tycker lite olika och så. Men alltså hon är så jävla duktig på det hon gör. Så att hon släpper ögonskuggspenslar, eller penslar generellt, är verkligen superspännande och roligt tycker jag. För hon kommer göra det här företaget så jävla bra. Om ni någonsin har tänkt att gud vad Margareta jobbar mycket, då ska ni se hur mycket den kvinnan jobbar. Jag har aldrig varit så utslagen någonting i hela mitt liv. Och så älskar hon det hon gör. Och det tycker jag skiner igenom. Okej, nu ska jag sluta prisa min vän, men... Nej, det ska jag inte. Hon är fantastisk. Penseln då. Supermjuk. Plockar upp produkt jättefint. Jätteskön att hålla i. Hon har gjort det där som jag älskar också. De är långa. De går att lägga. De går att ha stöd. Det är någonting som jag ofta stör med. Stör på nya penslar generellt. Att jag inte kan hålla långt ut nog. För det finns inte något stöd här. Utan penseln tar liksom slut här. Och så kan den inte ligga på kanten. Det är någonting som jag blir absolut tokig på. Generellt. Jag ska se om jag kan få bort. Ta en annan spegel. Superfin ögonskugga också. Förväntade mig faktiskt ingenting annat utav de matta skuggorna från Anastasia Beverly Hills. De har ju varit ledande på ögonskuggshimmeln också så länge. Och de har ju tappat bollen tycker jag lite.
Anastasia Beverly Hills är absolut inte lika spännande och innovativt som det har varit. Men det betyder inte att kvaliteten har minskat, för det tycker inte jag. De har grymma grejer. Okej, okay, riktigt trevlig pensel. Det här var alltså E03. Jag gissar att det är Eye. Eller Eyeshadow kanske. 03, men det spelar ingen roll. Frågan är om jag ska mörka upp lite. Jag tror att jag tar den här. Det här är en väldigt, väldigt spännande form. Det här är E01. Och den är typ ganska liten påpackning med liten spets. Lite unika. Så jag tror att den här kommer vara fantastisk att smaka med. Så jag tror att jag tar lite av Eclipse. Och då menar jag lite här bara på toppen. Och sen så bara lite här i mitt yttre V. Det här är en sån här form på pensel som jag eventuellt skulle älska eller inte komma överens med alls. Vi ska se här. Och det har ju som sagt ingenting med kvaliteten av penseln att göra, utan vi ska se här bara. Okej, okay, jag tror att jag älskar penseln. Jag tror att jag älskar formen. Gud, jag tror inte jag har en enda pensel som ser ut riktigt så här. Och som sagt, jag vill bara ha lite djup här ute. Jag ska ändå lägga skimmer sen. Men den där lilla djupheten kommer göra så stor skillnad. Okej, okay, jag tror att jag verkligen gillar den här penseln. Den är liksom styv, eller vad man ska säga. Men bländar också med den. Jag har ju sett Angelicas videor såklart, hon använder de här. Och liksom... oh, wow. När hon använder de här givetvis och hur hon använder dem. Men vi använder inte penslar riktigt på samma sätt, hon och jag. Vi sminkar oss på väldigt olika sätt. Jag går in med en liten mindre blending brush då. E02. Och bara hjälper till att blända den här lite till. Men inte riktigt så stort som förra liksom. Eller med förra penseln. Oh wow. You did good, my friend. Vi ska då se vilka... Jag skulle säga att de matta skuggorna i den här paletten som heter då Cosmos från Anastasia Beverly Hills är väldigt lik de matta skuggorna i deras senaste 4-5 paletter liksom. Både Primrose och... Ja, men du vet så. Men nu tror jag att jag ska köra... Jag börjar nog med den här lite mer grön... Quasar, förlåt att jag inte kan uttala saker. Och jag gör det på en Cinch Beauty... oj, kolla vad den plockade upp. Ser ni? E04 gör jag. Och ska jag ha den längst in eller längst ut eller? Jag lägger väl i mitt... Åh jävlar! I min låda. Åh jävlar! Okej. Okay. Jag har inget annat att säga. Jag har tappat alla orden. Kolla den här. Jag går tillbaka till förra blendingbrushen som jag hade lite bara... Lite längst upp bara så att den inte blir för hård. Ska inte vara ett cut crease liksom. Och jag älskar den här. E02. Angelica, alltså, you did good girl. Kolla den där gröna. Nu kommer Angelica Nyqvist att säga. Det där har Indie Brands gjort sedan tidernas begynnelse. Och hon har rätt. Det är liksom mainstream-märken som till exempel Anastasia Beverly Hills. De kan ju vara jävligt innovativa och så kan de inte vara det. Och den här typen av multichrome, skimmer gör märken. Så här indie-märken är att jag älskar Glossgloss till exempel. De har gjort det här skitlänge. Och jättemycket av de märkena som jag vet att Angelica älskar svinmycket. Det har de gjort skitlänge. Men jävlar vad fin. Okej, okay. Vi fortsätter med lite mer färg. Jag undrar vilken. Alltså jag tror att jag sa supercluster här, den här blåa. Jag måste testa den blåa. Längst in där. Snälla vad fin, jag har så mycket förhoppningar för dig. Åh. Nej, kolla. Nej. Okej. Okay. Om de matta hade varit färgglada, då hade det blivit sommarens palett. Nu finns det fortfarande stort potential för det är så jävla inne med den här typen av 90-tals frostiga skimmer, tjö. Men alltså wow. Går tillbaka hela tiden och bländar. Bara lite grann i kanten för det är inte ett cut crease eller så. Jag vill ha mjukt, men vi ska ha en sista. Jag tror att jag tar Supernova här. Längst ut. Jag bara tar bort skimret lite från borsten. Ja. Ja. Jag har inget mer att säga. Recensionen på den här ögonskuggspaletten slutar med... Fan vad roligt. Fan vad fantastiskt. Kolla bara. Helvete. Vad fin.
Den här testa nytt smink börjar ju fenomenalt jävla bra. Okej. Nu då så har jag gjort klart ögonen. Och jag ska testa en mascara innan vi tar bort de här undergrejerna och så. Det här är Idun Minerals, ni vet det svenska superfantastiska märket. De har släppt en 38-gradig mascara. Och jag har pratat om det här 1000 gånger förut. Att om ni någonsin har problem med att vattenmascara eller vattenfast mascara inte sitter någon bra, eller det är svårt att få bort och sånt, och vanlig mascara bara smular och smetar och sånt, ni får aldrig hitta bra mascara, då är det en 38-gradig mascara som ni ska ha. Och det finns inte speciellt många 38-gradiga mascaror. Och Idun har nog släppt den då. Och vad är en 38-gradig mascara? Jo, det är en mascara som alltså inte, den är vattenfast eller vad man ska säga, men om vattnet är varmare än 38 grader så smälter den bara av liksom. Alltså då kan du skölja av den med vatten. Du behöver alltså inte en oljerengöring och sånt för att lyckra upp den. Och det är svin bra, verkligen. Och det här är då deras i svart, såklart. Och mängden människor som jag litar på, Johanna Jonsson, vad heter det, Jessica, ni vet, makeupartist Jessica, jag vet att min kompis Sandra har använt den och gjort jättemycket content. Det här är människor som jag genuint litar på svin mycket när det kommer till recensioner. Och de har älskat den här. Och I am excited. Jag har inte ens öppnat den innan. Det här ser lite ut som, alltså det här är deras då, den heter Volume och det står att det är Long Wear Full Volume Care. Men så det är alltså en volymgivande mascara. Jag har ingenting på fransarna nu. Jag hade dem byta igår, men alltså det är till ett dygn sedan. Så att tekniskt sett är de väl byta, men jag har inte bytt dem på nytt för den här vad ska man säga, testet. Och jag har tvättat ansiktet allt efteråt, så det borde inte vara någon böj kvar, förstår ni vad jag menar? Men jag lägger den här på och ser om den ger mig sjukt fin volym i alla fall, kan jag säga. Eller förlåt, sjukt fin böj. Jag börjar bara med att se till att alla är svarta. Det här är alltså ett lager. Svin fin böj, kolla vad fin böj. Gud, hur många gånger kan man säga böj? Ta en shot för varje gång Margareta säger böj. Då är ni fulla i 6 månader. Okej, så lager nummer 1 med mina väldigt icke-befintliga fransar. Ni vet att jag är en lös frans kind of girl. Men superfint resultat på ett lager, den här ögonskuggan. Dödlig, okej. Jag låter den här torka helt bara. Innan jag går, eller nästan typ 90%, en minut typ. Och sen kör vi lager nummer 2. Och det brukar vara allt som jag pallar. Zing zing, vi kör alltså lager nummer 2. Okej. Wow. Alltså, kolla mina fransar. De är jättefina. Något spindliga, alltså bara lite. Det kan man ju bara separera om man vill, jag har en sån här liten kam och så. Men jättefin, jag förstår vad folk menar med den här. Om den här sitter fint hela dagen, då har vi potentiellt en ny favorit, måste jag säga. Jag kommer säkert prata om den mycket, mycket mer på min Instagram och sådär förbifarten. Men wow, kolla. Ni ser ju själv, tycker ni inte att de är fina? Jag tycker det, överdriver jag eller? Jag är så van att se mig själv i lösa konferenser, så att allt annat blir liksom, ni vet, lite mesigt. Men alltså det är ju så fint att inte ha lösa konferenser, tycker jag. Går jag in i min natural makeup era nu? Oh my god! Okej, vi börjar bassminket i alla fall med att ta bort de här. Ska vi se, de här har hållit upp jättefint. Jag sa att jag trodde att de skulle glida mycket. De gled i stort sett ingenting alls. Jag bara ska se till att allting är inpressat. Mycket serum, det är fortfarande serum kvar efter typ 30 minuter, vilket är helt fantastiskt. Man ska ju ta bort alla typer av sheetmask och ögonmasker och så när de börjar torka, annars så sliter de ut istället. Eller jag har i alla fall hört det, att de suger åt sig fukt och sånt. Det är därför det står till exempel 15 minuter på en sheetmask, har inte mer än 15 minuter. Jag känner mig väldigt återfuktad och fin under ögonen i alla fall. Sånt här krävs ju kanske lite mer test och så, men spontana tanken är jättefin. Och jag ska lägga på lite nytt solskydd, för jag ska gå härifrån strax och blöta de här. Men jag ska lägga på lite mer solskydd härifrån Paula's Choice. Men den här känns ljuvlig. Jag lägger inte på så jättemycket mer. Jag kommer att fylla på mitt solskydd under dagen som jag alltid gör. Plus att jag ska bara sitta här i min källare idag och filma typ. Så jag behöver inte ha ett svintjockt lager, men jag vill ändå se hur den känns med rätt mängd på ansiktet.
Solskyddet känns jättebra, ögonmaskerna känns jättebra. Det här är en riktigt trevlig testa nytt sminkvideo hittills alltså. Jag ska testa en ny svamp idag. Det här är Fenty Beauty svampar. Jag skulle ha använt de här i min, jag gjorde ett full face med Fenty Beauty nyligen, men glömde helt. Det här är i alla fall deras Lil Precision Makeup Sponge Duo. Och jag har aldrig testat de här, men folk säger att de är bra, så jag tänkte att vi skulle testa dem idag. De är liksom lite mindre än en vanlig beauty blender, men jag hoppas att de expanderar bra. De känns ganska hårda dock, lite oroväckande. Jag ska i alla fall gå och blöta de här medan den här får chansen att sjunka in lite grann innan vi hoppar in i basmycket. Okej, nu är jag tillbaka. De blev inte jättemycket större, men de är däremot mycket mjukare. Så ändå, Julia, jag tror kanske att de här är vid mer närmare eftertanke, typ kanske mer till concealer och så. Men vi kör dem idag i alla fall, för det är de som jag har blött. Innan vi går in med foundationen eller skin tinten som vi ska testa idag, så har alltså Clinique släppt en Even Better Light Reflecting Primer. Och jag såg den här på Kicks hemsida när jag beställde Anastasia Beverly Hills paletten. Och bara, I have to try that, så jag köpte den samtidigt. Och den ser väldigt fin, jag gillar... jag gillar ljusreflekterande primers och den här ska vara helt... Oj, okej, jag kan redan säga att den här kommer vara så fin. Jag gillar ljusreflekterande primers, för att det är inte riktigt highlighters, förstår ni? Utan det reflekterar ljuset på huden. Jag kommer se ganska glansig ut här som jag sitter med studielampor framför mig, förstår ni? Men i ett normalt ljus, eller vad man ska säga. Kolla vilken fin lyster. Okej, den är jättemjuk, känns inte ett dugg silikonig, den är väldigt typ så här tunn och vattnig och så. Shit, vad fin primer. Hoppas att den här gör att sminket håller bättre. Det är jättesvårt för mig att avgöra i en testa nytt smink som klart. Men den här kommer få 17 omgångar till på sig, kan jag säga. För shit, vad fin. Den är verkligen superlystrig och fin utan att vara glittrig eller skimrig på något vis. Den är verkligen bara precis vad det står att den ska vara. Light reflecting. I like that for us. Nästa produkt är då Idun Minerals Skin Tint. Och mängden människor som har bett mig testa den här. För det här ska också tydligen vara det bästa Idun Minerals någonsin har släppt. Och jag är så här, color me impressed. Det här är alltså deras Moisturizing Mineral Skin Tint. Med SPF 30 för den som gillar det. Och jag har den här för en light gamla stan. Och jag hoppas att den är bra. Nu har jag fått lite sol ju. När jag har varit i Jordanien och så. Återigen, jag är ju väldigt duktig på solskydd och håller mig från solen. Men när man är i ett så varmt land med så mycket sol. Om man gör så mycket saker, då, jag tar en pensel först och så går vi in med svampen sen, för de är så små. Så får man lite färg vare sig man vill eller inte. Den här färgen är perfekt på mig nu när jag har fått lite färg. Den här hade varit för mörk annars. Åh jävlar vad fin. Det här har i alla fall blivit en sån här produkt som alla är så här bara, shit, ge oss en recension nu. Jag bara, som sagt, jobbar in den i huden ordentligt, man kan också jobba med fingrarna om man vill. Men jag har så jävla... Jag har så jävla vassa klor nu, tänkte jag säga. Jag har så mycket, de är så nya och vassa. Så jag, då gillar inte jag att gå och använda dem i ansiktet. Annars är jag big fan av att jobba in med fingrarna. Jag hoppar över till en svamp nu. Ja, den här är definitivt mer gjort för en concealer, den är tvärliten. Men den känns väldigt bra. Upplever inte att den suger in upp speciellt mycket produkt. Mer än det som ska bort, liksom det som ligger på ytan och stör liksom. Man ska inte vara rädd för att svampar suger upp produkt, för att det är ju det precis som de ska göra. Sånt som, den ska ju suga upp allting som du inte behöver på huden liksom. Som får det se kakigt och så ut. Kolla. Åh jävlar. Vad fin. Idun Minerals did that, hörni. Shit alltså. Är den inte svinfin? Hittar jag på? Jag tror inte det. Min hud är lite så där just nu. Jag har mycket textur och sådär och så. För att jag inte har skött den så bra, som sagt, när vi var utomlands. Men jag har inget annat att säga. Jag vill höra alla era tankar. Svamparna är ingenting speciellt för övrigt. Den här är fin och så, skön och sådär. Men de är alldeles för dyra för vad det är. Köp flares istället. Nej men alltså, den är jättefin. Wow, Idun. Good for you. Alltså verkligen good for you. Den där kommer att användas, ska vi säga. Jag har en concealer. Jag är rädd att den här är för ljus nu, för jag beställde den här innan. Jag åker ju alltid på semester och kommer hem och har inte blivit något mörkare än vad jag var innan jag åkte. Men den här gången i Jordanien så har man blivit, alltså jag har gått upp säkert nästan två färger i foundation. Och den här beställde jag
i ett. Det här är alltså Natasha Denonas High Glam Concealer. Brightening och Hydrating Crease Proof Serum Concealer. Ja, jävlar ja. Den här är alldeles för ljus för idag, men vi kör ändå. Skit i det. Jag kommer inte behöva så mycket ändå. Åh, älskar den här typen av... Och nej, vad jobbigt. Man kan typ inte ställa den upp. Oj, jag bara, vad ska jag visa? Jag gillar den här typen av applikator. Den har som en liten skopa. Nej men gud, den var inte så ljus. Den såg så jävla ljus i förpackningen. Den var inte så farligt. Alltså den är ju för ljus, men den är inte så farligt. Nu bara highlightar lite i mitten av mitt ansikte. Jag har verkligen nästan ingen produkt på, jag skrapade av den och så. Men den här ska i alla fall vara... Relativt högt täckande, jag tar den andra svampen nu. Relativt högt täckande, men inte creasa, inte lägga sig fina linjer. Och framförallt vara återfuktande, samtidigt som den har en hel del täckning liksom. Åh fy fan, är det svampen eller är det... Åh fy fan. Är det svampen eller är det, jag måste titta bara. Nej, ser ni. Den här concealern kan slänga sig i väggen. Åh jävlar vad mycket textur. Ser ni det? Jag hoppas att ni ser det. Ser ni? Och nu har jag ändå försökt att fixa det. Ser ni? Vart försiktig och så. Ska se hur den känns under ögonen. Jag trodde det var svampen först. För svampen har lite så här. Ska se om ni kan se. Och inte lätt det här med fokusen hörni. Ser ni? Svampen har som lite textur. Och då ibland så kan det flyttas över till ansiktet. Men jag hade inte läst det någonting om de här. Och den är också högtäckande alltså. Konstigt att släppa en så här högtäckande concealer till sommaren. Det är i och för sig inte sommar överallt, men det kanske inte är den skandinaviska och Europa som är hennes största marknad i och för sig. Men har de inte sommar i USA med på många ställen? Åh gud, kolla. Den ser fruktansvärd ut. Snacka om att förstöra partiet när som händer några. Snacka om att förstöra partiet. Jag hade en sån här, jag blandade ut min ögonskuggsbas förut med en puderpuff. Jag ska bara se, den har ju ingen textur och jag använder den här dagligen liksom. Jag ska se om det blir bättre eller om det är svampen eller. Nej, kolla min överläpp. Nej. Natasha Denona, I'm sorry. Du är ute. Men gud, kolla min näsa nu. Nu har Natasha Denona förstört allting. Nu ska jag göra sån här rookie mystik, ni vet. Bara lägga på mer. Nu tar jag lite av skintinten. Nu ska jag lägga på mer när det är någon annan produkt som skär sig. Så det blir ännu fulare. Det är standard. Det är det första man läser. Om någonting blir fult, lägg inte på mer produkt. Vad gör jag egentligen? Jag säger bara, åh, det blir fult, lägg på mer produkt. Ja, det blir faktiskt bättre. Okej, jag kan säga det här nu. Den där Natasha Denona concealern. Jag ska testa den med andra baser också innan jag slutar helt. Den här är inte för mig. Jag är alldeles för torr för den här. Och det är spännande, jag har inte smatt upp kartongen igen. Det är spännande där det står Brightening och Hydrating Crease Proof Serum Concealer. My ass. Att den är. Nej, du vet du vad. Nu kunde jag gissa att jag skulle ha läst innan. Den där concealern är från Natasha Denona. Vad kostar det? 500 spänn. Kan fara åt fanders. I'm so sorry Natasha Denona. Men Natasha Denona gör inte svin mycket bättre. Alltså deras ögonskuggspaletter är superior. En hel del kindprodukter är också svinbra. Men resten är fan rätt mid alltså. Jag gillar inte det så mycket. Jag har fler krämprodukter. Och det här är bland annat en... Ja, som ni förstår, I ain't gonna use that. Det här är Laura Mercier. Den här köpte jag samtidigt på Gix. Tinted Moisturizer Bronzer. Och är det någon som kan flytande produkter, så är det Miss Laura Mercier alltså. Och den här är också helt ny. Jag köpte den i färgen 02 Sundrop. Jag hoppas att den är bra. Ja, det tror jag. Kanske är det ljusaste lagen nu. Jag kommer att använda den här Hourglass. Ja, det här blir fint så det. Perfekt naturlig bronzer. Okej, jag börjar med att jobba in den. Kolla! Ser ni? Okej, det här är helt perfekt. Alltså den här kommer jag kunna ha även när jag har inte någon solbränna alls. Helt säker.
Så ljus är den. Men kolla vilken fantastiskt fin, vilken naturlig bränna. Vilken jävla bronser. Ursäkta, kolla. Jag har aldrig varit med om en flytande bronser som bländar på det här sättet. Den är väldigt, väldigt vattnig och tunn i konsistensen. Undrar om jag kan visa er det på handen. Jag tar ut lite igen. Så ska ni se, kolla när jag jag ska bara se om jag har någon fokus först. Jag tror att jag har det där. Se, för det första ser ni att den rinner lite. Oj. Ser ni vad tunn den är? Vänta. Nej, framför ögonen. Ser ni vad tunn den är? Ja, jävlar. Tänk att vi är snart klara med att testa nytt smink. Eller vi har några produkter kvar såklart. Och det är bara concealer som vi är anti mot. Allt annat vill vi ha på oss varje dag i sommar. Every day. For the rest of the days. Huda Beauty. Huda Beauty har släppt lip blush. Och det här är alltså en både creamy lip och cheek stain. Alla släpper stains nu. Jag ska använda den här på cheeken för att jag har någonting annat till lipsen. För helvete. Det enda som är jobbigt med de här naglarna när de är nya är att jag kan inte använda dem till någonting. Öppna saker och så. Gillar ni mina färgglada klor förresten? I love them. Okej. Jag har den här i alla fall i färgen Coral Kiss. Och jag kör som sagt den här. Jag gör så här. Oh, jag är lite rädd. Jag gör så här. Oj. Borsta fortare. Okej, lågpigmenterad match. Det blir bra för min pale ass, men vem ska den här funka till förutom mig? Och jävlar vad den funkar för mig dock. Alltså jag vet ju att jag valde den ljusaste typ. Och jag vet inte heller varför heter den här Coral Kiss. Den här skulle heta, åh, vad gott den luktar. Den här skulle heta typ, ser ni vad lätt den blända? För det första så, okej, det är mycket tankar nu. Snälla, lilla ADHD-hjärna. Nu chillar du. För det första, hur fin på mig? 10 av 10 på mig. Jag kan inte säga någonting annat. Kolla, vad ljuvlig. Nej men alltså den är så fin. Luktar vanilj cupcake. Alltså den luktar så mycket vanilj. Så om ni inte gillar det. När jag har andra läppprodukter, jag tänkte ta lite på läpparna. Blända som en dröm. Väldigt lågpigmenterad. Men den ska ju tydligen sitta hela dagen. För att det är en stain. Så att även när produkten på huden försvinner, skrapas av, badas bort, whatever, så har den ju stainat huden liksom. Det är så en lipstain funkar. Svinfin på mig. Jag hoppas att de färgerna som är mer poppiga har mer pigment. Jag hade inte heller döpt den här till Coral Kiss. Det finns ingenting coraligt i den här, förstår ni vad jag menar? Eller jo, lite, den är lite orange liksom. Men jag hade döpt den här till typ koppar eller jag vet inte. Orange, I don't know. Den luktar så fucking gott. Men om man inte gillar dofter så kommer man inte gilla den här, såklart. Jag ska bara se hur mycket den stainar, tänkte jag. Jag låter den sitta lite grann på handen. Undrar om jag kommer att smeta ut det över hela mig. Jag kan köra nästa produkt bara medan jag låter den här sitta. Jag kommer tillbaka till den om en sekund. Jag ska bara se hur mycket stain det blir när jag liksom tar bort det kladdiga, eller vad man ska säga. Och, men jag kan säga det, kolla bara på min hud. Jag ser ut som att jag precis har varit ute i solen. Gud, jag hatar den här concealern. Den har lagt sig överallt nu. Okej. Ilja. Ilja är ju ett fantastiskt roligt märke tycker jag. De har en Liquid Light Serum Highlighter som ni också har tjatat rumpan av att jag ska testa. Och idag tänkte jag, det är dags, jag ska inte blanda ihop den här med den andra. Den kommer en liten pump, vilket jag älskar. Och jag lägger ut lite så här. Jag tror att jag använder en liten annan pensel. Jag är för övrigt inne i min pensel era nu. Jag har släppt svamp lite. Oj, oj, oj. Med det sagt, jag kommer nu aldrig sluta med svamp, men jag tar bara lätt på. Det här är förut i färgen Atomic. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Den är väldigt fin på handen. Men jag vet inte om jag får riktigt samma fina resultat på ansiktet. Det får jag kanske. Vad tycker ni? Som vanligt vill jag höra alla era tankar. Nu tycker jag att den här har suttit på tillräckligt. Ja, det blir en ganska fin stain. Då har den suttit på kanske en minut ungefär, eller så. Ganska fin stain. Jag gillar att jobba med stains generellt. Det är lite svårare, men det blir väldigt fint. Jag vill bara säga det, kolla den här concealern. De bara, crease proof. Okej, okay. Sure. Med den mängden. Jag tog så lite, och så bara,
creaseproof. My ass att det är creaseproof. Hade det här varit en dag när jag hade sminkat mig för att jag skulle någonstans och inte bara filmat idag, då hade jag tagit bort den här concealern och börjat om på basen. För att concealern är fan riktigt dålig alltså. Alltså riktigt, riktigt dålig. Okej. Jag ska börja med, jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här, men jag ska bara, jag fixar till det här lite. Jag har inget nytt puder idag heller. Så jag tänkte, jag hade inte tänkt att jag skulle, vad är det där då? Det står jävla glubb. Nej, men jag hade inte tänkt att jag skulle sätta mina underögon, men jag måste kanske gå och hämta ett puder till det. För att, ja, men jag börjar i alla fall med mascara. Läppen då, som jag har två läppar, bland annat då Clarins läppglans, som jag tänkte vi kunde testa lite och se om de har ändrat den mycket. Men det här är Laura Mercier's High Vibe Lip Color. Och nu vet inte jag om den här kommer att passa till det som jag har på mig, men jag tänker testa ändå. Jag valde en färg som jag tyckte såg fin ut när jag ändå beställde bronsen, och det här är färgen Like. Och om den här inte matchar så tar jag av den och så, men jag vill ändå se hur den ser ut. Det är som ett stick så här, tjush, tjush. Alltså ett läppstift som man kan ta upp och ner, gillar det. Väldigt krämig. Väldigt fin färg. 2023 är året där jag tar tillbaka färgade läppstift på mig. Jag har varit i en nude bitch era alldeles för länge. Ett, definitivt ett läppstift att ha en läpppenna med. Två, den här färgen är dödlig. Och till den här klänningen jag har på mig. Så himla krämig. Alltså wow, så återfuktande så. Definitivt värt att ha en läpppenna till ett sånt här typ av läppstift. Annars så tror jag att det kommer rinna runt väldigt mycket. Det känns så formulamässigt. Och när det kommer till läppprodukter, alltså jag har sminkat hundratals, kanske tusentals människor, inklusive mig själv, oändligt många fler gånger. Och jag tycker att jag har testat alla typer av formula på läppstift. Och det här är en jättefin formula. Högpigmenterat men skönt. Inte för glansigt för vårt läppstift. Väldigt så här traditionellt läppstiftsfinish. Alltså den är inte matt, den är inte glansig, utan den har den här läppstiftsfinishen liksom. Superfin färg tycker jag. Kanske inte perfekt till ögonen. Alltså de är lite kalla och det är lite lila, det är lite blått och så. Men det passar väldigt bra till min vad heter det? Klänning, och kommer passa väldigt bra till mitt hår när jag släpper ut det. Så jag gillar den verkligen super mycket. Nu undrar jag, åh nej lilla spegeln. Hej då spegeln, nu har jag ingen spegel. Frågan är ju om jag verkligen ska testa Clarins Lip Perfector. De har alltså gjort om de här. Det här är alltså, eller jag vet inte om de är omgjorda eller helt nya eller vad det är. Men de här är nya i alla fall. Och det ser ut som deras, ni vet, Lip Perfector. Men de har fått en ny applikator. Tror jag. Mina ser i alla fall inte ut så här. Hur som helst så har jag köpt en ganska ljus färg. Det här är 22 tror jag. Jag lägger lite, jag gör så här så att jag inte får så mycket läppstift på applikatorn. Åh. Åh, luktar också så ni vet så här sött vaniljigt, jag vet. Sexy alltså. Känns faktiskt precis som deras tidigare. Jag ska bara ta den här lilla, jag behövde bara klibba av med det som jag klibbade på. Känns precis faktiskt, nej inte precis, men det känns väldigt likt deras tidigare läppglans. Men lite mer läppoljigt än läppglansigt, om ni förstår, det här lite mer slippery slidiga. Men fan snyggt alltså. Okej, jag är glad att jag tog på den alltså. Really pretty. Låt mig bara släppa ut håret lite. Svettas av mig lite, det rinner om mig. Och sen så ska vi sammanfatta videon. Okej, hörni, alltså allting i den här videon är en riktigt bra produkt, förutom Natasha Denona concealer. Den tycker jag att vi slänger någon annanstans. We don't need that. Ärligt talat så skulle jag också skippa Fenty Beauty svamparna. De liksom, det finns mycket bättre för mycket billigare. Saker som sticker ut extremt mycket, som jag har stora förhoppningar som kan potentiellt bli favoriter forever, är lätt båda i de mineralsprodukterna, både mascaran och skintinten, bronsen och givetvis cinchborstarna. Och där kan jag ju säga att där är jag ju liksom inte chockad eller liksom så, det visste jag redan typ. Alltså jag känner Angelica, jag visste att hon inte skulle släppa någonting som inte var upp till allas standard. Jag gillar också typ allt annat, jag älskar verkligen de här, de har så stor potential. Och jag visste också att X-Lash gör extremt sådana här bra, jag har ju testat några av de andra.
patchesarna. Just det, jag skulle prata om den här ju. Det här är nya Sol de Janeiro Rio Radiance parfymen, eller bodymisten. Den är ljuvlig. Om ni vill ha en trevlig ny doft i sommar, titta på den här. Den är helt ljuvlig, jag har använt några dagar här nu. Det är lite tubros i. Det är alltså inte en lika stickig doft som en vanlig ros, utan det är en lite sötare alltså ros. Och sen så har den lite koko, alltså lite det här somriga, kokosiga, vaniljiga, men inte svinstarkt av det. Så fräsch och härlig doft. Men, alltså jag har stora förhoppningar på Paula's Choice SPF:en, på den här, vad heter det, Huda Beauty Stainen, läppgrejen, Clinique's Primer, you name it alltså. Mycket stora förväntningar. Tack för att ni kikade på dagens video. Jag hoppas att ni är taggade på lite mer skönhetscontent i sommar. Vi kommer att köra skönhetscontent, vloggar, och jag kommer också ta lite lugnare än vanligt, för det är dags för lite semester som inte innebär att ha en kamera i mitt ansikte dygnet runt. Bara ta det lugnt, läsa en bok, ha det chill. Men jag hoppas att ni är kvar här och kommenterar och lämnar lite kärlek hela sommaren. Det är alltid mindre engagemang under sommarna, så jag blir extra glad för en tumme upp och en kommentar och sådär. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Puss och kram!